Välkomna till Think and Drink, kanalen med onödigt vetande om drinkar. Erebos fick tillsammans med sin fru och syster Nyx ett antal barn. Bland annat en överdrivet arrogant och trotsig dotter med flera andra olyckliga egenskaper. Som bland annat ansåg sig för mer än till och med de grekiska gudarna. Hon hette Hybris och har fått gett namn åt ett mindre positivt personlighetsdrag som passar in i det här avsnittet, tror jag. Av anledningar som jag tror är rätt självklara, men som jag ändå tänker förklara. Hybris, ni vet. Old Fashion Take 2. Vi står inför ett Schrödinger-scenario här. Ett eget recept på den här klassiska drinken är samtidigt väldigt svårt och enkelt. Enkelt för att kombinera dessa ingredienser till en god drink kan man ju göra med ena handen på ryggen i uppförsbacke och i svår motvind. Svårt för att det är nästan omöjligt att hitta ett recept som inte redan har skakats eller rörts ihop på någon bar någonstans i världen. Vi ska alltså kombinera en spritbas med socker, en bitters plus lite vatten. Och vi ska väl också ha i citrus i någon form, om än bara som garnering. Många recept ja, men hur många? Låt oss göra ett överslag. Om vi är okej med att namnet Old Fashion bara är en förkortning av The Old Fashion Whiskey Cocktail eller en Old Fashion Whiskey Cocktail. Och jag måste väl det eftersom det är vad jag påstod i förra avsnittet. Ja, då kan vi begränsa antalet recept en liten smula. Vi börjar med att räkna Old Fashion recept som använder bourbon eller rye. Eller bourbon och rye, min favorit. Och där det söta varierar, en sockerbit, honung etc. Och sen använder olika bitters. Ja, med eller utan citronapelsin också. Då får vi ju lätt ihop uppemot 20 olika varianter recept. Men idag, och historiskt också ska vi väl ärligt erkänna, så har namnet knutits till cocktail där spritbasen utgörs av andra sorter också. Ljusa, mörka rom, konjak, brandys, tequila, gin, calvados och whiskys från hela världen utanför USA. Ta med dem och vi kan lätt lägga till 40-50 varianter. Skulle vi sedan även erkänna alla recept med smaksatta spritbaser som vanilj, kaffe, fläder etc. Och varför skulle vi inte det? Tillsammans med otaliga bitters, choklad, kaffe, kronärtskocka, selleri, gympapåse etc. Ja, då passerar vi konservativt räknat en bit över 100 varianter, det är jag säker på. Till slut måste vi också tänka på världens alla bartenders med sina egna signatur Old Fashioned. Och vilken bar har inte 2 eller 3 olika varianter på sin drinkmeny? Så att påstå att vi har säkert över 300 olika Old Fashioned recept idag, det tror jag inte är någon överdrift. Och till denna mängd ska jag då foga eget recept. Snacka om hybris! Å ena sidan kan det ju kännas befriande att veta att jag i princip kan slänga ner vad som helst och kalla det för en Old Fashioned. Men å andra sidan vill man ju inte sticka ut med ett rävgift. Den bör ju vara god att dricka också. Mitt resonemang. En cocktail enligt officiell amerikansk definition från 1806, som jag nämnde i förra avsnittet, består av spritbas, socker, bitters och vatten. Ett tidigt recept på en Old Fashioned var bourbon eller rye, sockerbitar, angostura bitters och vatten. Mitt Take 2-recept ser ut så här. Spritbasen, det blir Wild Turkey 101. Jag har lite att säga om det här valet om en stund. För det söta och det bittra slår jag i Jägermeister Orange. Och för ytterligare socker en Curacao-likör. Och som ytterligare bitters en chokladbitter. För apelsin och choklad är ju en härlig kombination. Plus lite vatten. Jag blev hembjuden på en barbecue i Pleasanton utanför San Francisco i slutet på 80-talet. Eller om det var i början på 90-talet. Värden som tog sitt värdskap på yttersta allvar ville bjuda på en pre-dinner drink. Eller så kände han kanske ett tvång. Hans kunskap om Sverige och svenska var rätt skralt. Problemet var att han var muslim och kines. Men det är ju bara en kul kuriositet som jag hade kunnat utlämna. Denna lilla käpp i hjulet som hans religion utgjorde hade han i förväg löst genom att be sin granne komma över för att blanda en Old Fashioned. Eller om det var en Manhattan, jag minns ärligt inte. Denne granne som ville snacka Börje Salming hela tiden var enligt hans svenska au pair alkoholist. Och här föds en fördom hos mig som jag har haft i över 25 år. Jag har alltid förknippat Wild Turkey med billig amerikansk whisky. Ni vet en sån där man bara dricker ur bruna påsar på parkbänkar.
Ja, jag har garanterat tittat på för mycket amerikansk film och tv i mina dagar. Men idag vet jag bättre och nu är jag mycket nyfiken på att pröva Wild Turkey 101. Även om jag verkligen inte har mycket till övers för ren bourbon eller rye. Här skiljer sig Leroy Jeffrey Gibbs och jag oss väldigt mycket. För samtidigt som jag delar hans fäbless för kaffe saknar jag hans vurm för att bygga båtar i källare och dricka bourbon. För det första saknar jag källare och har tummen mitt i handen. Men drickat, ja, jag har aldrig fastnat för dessa amerikanska whiskys. Så därför är det konstigt att jag uppskattar Old Fashioned, Manhattan och så vidare. Men har ju för den här kanalens räkning köpt ett antal flaskor bourbon och rye. Jag räknade just och ser att här finns 11 flaskor, nästan 7 liter. Jag skulle behöva göra en Don Draper för att frigöra utrymme i mitt barskåp. Men samtidigt, jag har ju så många andra cocktails att prova också. Men nu ska jag pröva min egen Old Fashioned. Den här blev jag nöjd med. Jag tror faktiskt att jag träffade rätt med proportionerna av ingredienserna i första försöket. En klar 6 av 6. Det här kan vara min nya signaturcocktail. Jag tror jag vill döpa den till altmodische Jäger istället för Old Fashioned som en liten hyllning till Jägermeister. Nästa avsnitt får bli en cocktail utan bourbon eller rye. Till dess, skål och mixa lugnt!